Trycksår är en lokal skada. Ett område med syrebrist i huden och underliggande vävnad. Syrebristen gör att hudområdet blir irriterat. Det kan vara ett förstadium till ett öppet sår som kan vara obehagligt och smärtsamt. Trycksår kan drabba vem som helst, både yngre och äldre personer. Men, och det här är viktigt, vi kan göra en hel del för att förebygga trycksår eller ens tryckskador genom att vara uppmärksamma på risker och arbeta förebyggande. Den här filmen ska ge dig några tips om hur. Tryckskador uppkommer ofta i samband med sängliggande eller stillasittande i sammanhängande perioder. Det uppstår där ben och hud ligger nära. Det finns flera ställen på kroppen som är extra utsatta, såsom höfterna, ryggslutet och fötterna. Tryckskador uppstår genom tryck, en persons kroppstyngd mot ett underlag. Underlaget, tiden och allmäntillståndet påverkar också risken för att det ska uppstå skador. Glidning är en riskfaktor. Till exempel om personen glider ner i sängen eller i sittande ställning, men utan att huden följer med. Huden och vävnadslagren förskjuts då i förhållande till varandra, så att det uppstår påfrestningar. Och så friktion när huden skavs mot underlaget. Fukt, till exempel fuktiga sänglakan, och värme, som vid feber, ökar risken för skada. Förutom miljön finns också faktorer hos den enskilde som ökar risken för tryckskador. Minskad känsel, minskad rörlighet, nedsatt blodcirkulation, inkontinens eller försämrat allmäntillstånd, såsom vid sjukdom eller feber, sänkt medvetandegrad, till exempel i samband med demens eller medicinering. Hög ålder är också en riskfaktor. Och så mat. Maten har stor betydelse. Undernäring, ensidig kost och uttorkning ökar risken för skada. Att äta varierat och väl fördelat över dygnet och undvika längre fasta, till exempel i samband med sömn, gör kroppen mer motståndskraftig. Om du behöver stöd, rådgör med en dietist eller kontakta vårdpersonal. Nu vill vi inte att det ska gå så långt att ett trycksår uppstår, och helst inte ens tryckskador. Om vi känner till riskerna och är uppmärksamma på varningssignalerna är chansen större att rodnaden inte utvecklas till ett sår. Vad kan då du som vårdpersonal göra? Först av allt, gör en tidig hud- och riskbedömning och planera därefter vård och insatser. Gör en ny hudbedömning vid varje lägesändring för att hitta tidiga varningssignaler, såsom rodnad. Om en rodnad upptäcks, se till att den inte belastas. Schemalägg lägesändringar och individanpassa den. Och uppmana till rörelse. Se till att personen regelbundet kan ändra ställning i både liggande och sittande. Sköt om huden. Huden ska vara torr och mjuk. Använd mjukgörande kräm och förhindra fukt. Men massera inte. Vid risk för tryckskador har massage inte någon positiv verkan. Använd hjälpmedel. Tryckavlastande madrass och sittdyna. Men tänk på att även om hjälpmedel används så är det ändå viktigt med lägesändringar. Att ligga i 30 graders sidoläge är bra avlastning. Använd kilkuddar och positionskuddar för att hitta fler varianter till bra avlastning. Använd dig också av de variationsmöjligheter som finns, till exempel på en rullstol. Kan personen komma upp och stå och kanske ta ett steg eller ett par, så är det bra. All rörelse är positiv, även små rörelser och lägesändringar. Om personens tillstånd förändras, ändra även i planeringen av vården och anpassa den efter nya behov. Och sist men inte minst, informera närstående och den person som löper risk om vad de själva kan göra. Se till att de vet vart de kan hitta information, till exempel den här filmen, fast med inriktning närstående. Se till att de vet vart de kan vända sig om de har frågor. Närstående är den mest engagerade hjälp du kan få. Hej då! Ha en bra dag!